Men hur är det för dig då? Du som lärare undervisar på distans. Du kanske använder videokonferens eller andra motsvarande tekniska metoder för att överföra en lektion till en annan skola, till och med till en annan kommuns skola. Ibland så kommer ju då också dessa lektioner att bandas in så att de kan användas senare. För det här måste då läraren tillfrågas och det ska finnas ett skriftligt lov för det. Då den här inbandningen görs så används kanske ibland också läromedel, olika böcker som är skyddade av upphovsrättslagen. Och hur ska man göra då? Nu är det så att digilicensen som Kopiosto har försett skolorna med via undervisningsministeriets finansiering, men den tillåter enbart att dessa bandade lektioner kommer att förmedlas inom läroinrättningens interna nät. Och då är frågan, hur definierar vi interna nät? Är det det vanliga nätet som kan nås via mobiltelefoner och annat? Eller hur noggrant ser man på det här?